Farsta Eliasen, tid få en så jag vet inte, till tappa 3-0. Spelas det? Det har gått att täppa så det är till Lars det. Vad är det som gånger galt att vi får ganska spela kvar samman? Nej, men jag hade inte det så jävla större månader alene och ligga men tar få 2 mål för det och här var hade så här några chans. Vi kanske helt tjänar några chans för det men tar få 2 perlemål och 10 månader alene. Tid spela handla väl men så får jag mer ut och sköja. Är det något särskilt som hänt då? Nej, jag vet inte vi har flera sköjar och det är mest så de är ju stora eller Brian Hope som man säger så. Så han mest det gör det. Det är på hemma men tid Jose så kvart är och upptakten nästa lust. Det är ju att vinna. Vi får inte kvantist att vinna och jag vill bara men vi är klara tar som mer skador så att. Jag vill bara säga att vi ställer upp i starkaste läget där uppe. Här var så kanske inte räcka dagsens dyster det så hade spelat rätt gott spel ju och tror jag snacka som Oscar har lagt mest till och Rosa det kommer för det. Är det något som du att hålla fram vid kommande Disney? Det känns stolt att spela fotboll, spela flotta fotboll men det är om att få steg så jag vill hellre spela lite där och finns ju trist i så. Till steg som täljer alltså fotbollsspel är det är gott men så man kan få bära hänga samman så det är allra bäst.